Ja, nästan ingen doft. Då ska vi se. Då ska vi se om vi lite luft här. Ja, det här är ju också bra. Ja, nu känner man en svag bärdoft. Smultron och något sånt här. Jag tycker även det här är lite för rött för min smak, men det hinner, vi ska se. Ja, det är ju alldeles utmärkt. Det är kraftfullt, va? En lång smak och den är konsistent. Det är bär så här, eller tvärtom. Verkligen, hösten och jag en gång, vi går ut ibland och hon är bra på vinen. Och det är ju sällan något kvalitetskriterium när det kommer till vin. Ja, det är det. Och banan? Ja, inte direkt. Gör inte det? Nej, verkligen inte. Känner du inte att det smakar banan? Ja. Nej, första gången jag dricker något som smakar banan. Ja. Känner du inte att det smakar banan? Mm. Kanske. Nej, det är jag vet. Det är en liten skum banan. Men de säljer inte lax på systemet. Nu har jag lite svårt att stå så där. Så håller du för ögonen så ser du ju inte. Nej, verkligen inte.